Det är otroligt. 11 tycker ni själva, ni som ser. Ska jag zooma in ett topp här. Jag undrar vad hon sa, danskan, att det har varit, troligen varit en sjöbotten där en gång. Sen när vattnet tog sig tillbaka så. Alltså. Ja, kom det här fram. Ja, det är det som heter Bruce Canyon. Nu kom den här jävla solen fram. Jag har inte varit framme innan. Det är det fint. Stenarna i foten. Fällt du? Jag får sten. Nej, jag får en sten i fot. Der er en trapp där ned. En bänk. Sid lige där, jag kommer. Sätt dig på bänken. Jag vet inte om alla är med. Jag prövar lige att se om det är fler. Bara vänt där helt på bänken. Ja, ja. Jag tar kort och jag filmar. Och så får jag ha sandalen på mig. Jag har kåkat, va? Ja. Och sten under fötterna. Här är det toppar här. Undrar om de växer från marken. Hur ska han med er fota? Ja, jag vet inte. En fin spets där uppe. Han är norrman.
Han sa att han hade fyllt ett kort. Stoppat i ett te, men det tror jag inte. Det går många kort. Nu ska vi. Så. Nu börjar det upp för rejält. Han fick vi finns det. Nej, finns det inte. Ja, ja. Hur många meter fick du med? För den går ju som en båge. Nej, jag tog lite sån lavt punkt för att... Så det fokuspunktet här, så är det lite meningen att det ska vara lite uskarpt. Och så har jag en hvor toppen också är skarp. Men jag kommer nog att bruka ta vare på den som är närmast. Ja, ja. Vad fint här inne med. Tur man har kameran med sig så man får vila. Mm. Lades man tar på. Ja. Här blir det tungt. Ska jag ta din taske? Nej, jag går. Ta den, håll mig varm. Du tar det på nu. Hallå. Hej.
Skal jeg bære noget for dig? Jeg ser det godt. Skal jeg bære noget for dig? Hvad med en af dine kameraer? Nå. Det er godt. Hold for let, der blev. Sikkert landskap. Ja, det är snart. Ja, det går troll. Ja, det finns troll här nere. Ja. Vad säger du, Eve? Har du råkat följa med den här rundan? Fan, jag får nog sova när jag kommer upp.